Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8, Voxnäsmacken. Tvätta bilen hos oss och få ett kilo godis. ICA Supermarket Skåre. Hos oss beställer du maten till festen. Vafa Bil, din bilaffär. Och KMTI, maxat med energi. Välkomna till ett nytt fotbollsmagasin på Glimt TV. Vi kommer idag ha tre gäster med Stefan Jakobsson ifrån Degerfors IF, tränare. Johan Hedlund ifrån VF, sportjournalist. Och Mattias Jonsson, Hertsögas starke man där uppe. Vi kommer summera 2017. Vi kommer prata om allt ifrån Superettan till Division 4. Jag personligen tycker att det har varit en väldigt bra säsong för våra Värmlandslag. Vi har ju en positiv säsong för Degerfors, en positiv säsong för Karlstad United. Division 2-lagen har väl nästan gjort det de ska göra. Division 3 är väl den lilla besvikelsen där vi tappar tre Division 3-lag då. Hur känner ni själva? Om vi summerar. Nej, men du har ju rätt i det du säger. Degerfors har gjort ett fantastiskt jobb och med lite tur kunde de ha legat lite högre upp också, Stefan. Men det är ju grymt bra utav Degerfors och Karlstad United går ju mot en av sina bättre säsonger. Mm. Sen igår då så kunde vi också se Johan Falkmark ta klivit upp till Allsvenskan med Brommapojkarna. Det är också värt en applåd. Kul att vi får fram lite värmlänningar i finrummet. Vi börjar lite grann med Degerfors här då, Stefan. När jag tänker på Degerfors så tänker jag mig tillbaka lite grann. Min känsla av Degerfors är ju 1993, Parma mot Degerfors. Det är min första upplevelse av Degerfors. Har du någon sån upplevelse av Degerfors innan du kom dit som du känner att du kan komma på nu så här rakt upp? Nej, jag har också Parma lite där. Mm. Det ligger i den tiden som man... Sen kommer jag ju från ett Degerforsnäste, alltså norra Skaraborg i Västergötland där har ju alltid varit... Degerfors har ju alltid varit populärt där, så att man har alltid följt dem på något sätt. I alla fall när man bor där nere. Så att, men Parma var ju något speciellt. Men även liksom när de klev upp i Allsvenskan och var där i några år så var det ju en storhetstid för klubben igen. Tycker jag i alla fall. Ni andra då som har följt Degerfors här i Värmland? Mm. Jag var också Parma. Mm. Jag var 13 då. Mm. Och var med. Min farsa är inte så jättesportintresserad, men då liksom var han med och följde och liksom tog med mig dit och så stod jag på någon slags låda för att kunna se liksom. Jag kommer ihåg de gormade mot Thomas Brolin där, Degerfors supportrarna. De var inte så trevliga mot honom. Men och sen har man ju följt Degerfors allt mer noggrant liksom, och givetvis sen man började arbeta med det. Och det som sagt har ju varit toppar och dalar under resans gång. I år får man ändå säga att det känns som en av de här halvtopparna i alla fall. Mm. Efter några... Det var lite dit jag tänkte komma. Östersund är ju en sån mindre klubb som har tagit klivet upp i seriesystemen. Kan Degerfors göra det, Mattias, också? Ta sig tillbaka till finrummet? Det är ju svårt, det är ju pengar det handlar om, och Östersund har ju en stark man bakom sig och Degerfors har väl inte riktigt den, misstänker jag. Men jag tror tyvärr, det är pengar det handlar om. För Östersund känns ju som ett modernt Degerfors om man jämför 93 kontra nu då. Möjligheten finns ju, men det, du håller med där, Stefan, är det pengarna som är absolut avgörande i Superettan? Ja, den får man väl säga, tyvärr får man väl säga att det är så. Det är väl det som styr på lång sikt i alla fall. Det är klart att du kan ha något sånt där riktigt kanonår som att du allting lyckas liksom. Men sen ska man hänga kvar, etablera sig och klara kanske att åka ur och sen komma upp igen. Liksom, då är det liksom pengar att man köper in då. Kanske en kvalitet som säkerställer att man är ett topplag i Superettan hela tiden. Och den ekonomin finns ju inte i Degerfors idag i alla fall. Skulle det finnas någon vinning för Degerfors att lägga någon match på Tingvalla per år för att nå ut till Värmlandspubliken lite bredare? Johan? Det har ju varit lyckat när de har tvingats hit tidigare. Alltså jag tror ju att det säkert skulle kunna vara mer än kanske de här 1600-1700 som dyker upp ibland. Jag ser ju absolut som att det skulle vara. Men sen så är det ju frågan då med sponsorer på plats och företagspartners och sådana saker, om det ställer till det på det sättet att man inte bara kan räkna kronorna i publikintäkt.
Men det märks ju när det bjuds på bra fotboll i Karlstad, så kommer ju publiken, och det är ju fortfarande många som reser till Degerfors från Karlstad med omnejd. Mm. Så att nu, man vet ju inte hur många det är, men det är säkert några hundratal i alla fall, och liksom de kommer väl oavsett. Och så. Ja, jag skulle gärna se det liksom, men sen vet jag inte om det är prio ett för klubben att utlokalisera matcher i Värmland. Nu är det din andra säsong i Degerfors som tränare, med din första hela säsong som tränare. Två omgångar kvar, hur skulle du summera året som har varit? Nej, man måste väl vara nöjd med vad vi har presterat, både resultatmässigt och framförallt hur det har sett ut på matcherna. Sen är det ju som Mattias sa här inne, att ja, med lite tur eller vad man nu ska säga, eller lite medstöd, så kan det ha sett ännu bättre ut. Men samtidigt så är det liksom en tabell ljuger sällan. Någonstans har man gjort någonting bra, någonstans har man gjort någonting lite sämre. Sen är det ju så otroligt jämnt i matcherna. Så vi satt för några veckor sedan och pratade bara om det här, liksom, om man skulle ha torskat mot Frej och Åtvidaberg. Då hade man ju legat nu, om man har tagit en poäng, hade vi legat på 34 poäng. Så det är ju så små marginaler för fiasko kontra succé, om man säger så. Men på det stora hela så måste vi väl ändå vara nöjda. Om vi inför säsongen skulle veta att vi kommer att ha 40 poäng och det är två omgångar kvar, då skulle vi liksom tatta alla dagar i veckan. Men det känns lite som att vi har lite mer på minuskontot än pluskontot den här säsongen. När det gäller medstöds i slutet på matcherna och lite sånt där, så att det hade inte varit omöjligt att ha en 6-7 poäng till. Ni hade ju en väldigt bra start på säsongen, nytt spelsystem, Svenska Cupen, Djurgården, vinst och så vidare. Hur viktigt tror du det var för att komma in rätt i säsongen när allting var så nytt? Nej, jag tror det var jätteviktigt. Det var helt avgörande, tror jag. Alltså den boosten vi fick uppe mot Djurgården på Tele2 där, tror jag la grunden till liksom att vi kom in i ett bra flow där. Man fick ett bevis på att det vi har jobbat på håller, och man får ett bra resultat också. Så jag tror det var livsviktigt liksom, att redan där fick vi någon sorts arbetsro, så att säga. Ni får ju ofta beröm för sättet ni spelar på. Ni är starka hemma på Stora Valla. Däremot rätt så svaga på bortaplan. 3 vinster på 13 försök. Sämst bland topp 8-lagen. Skiljer sig taktiken någonting hemma borta? Jag kan inte säga liksom att vi går ut medvetet och säger liksom att nu ska vi vara mer tillbakadragna eller så här, utan jag vet inte riktigt varför det är så. Generellt sett så är det ju så att de flesta lagen är ju lite sämre borta. Men vi har haft en diskussion i veckan om det med spelarna, liksom, om vi vill jämföra oss med de sämsta lagen i dagens Superettan, ja, då ska vi vara nöjda. Men vill vi jämföra oss med de topp 4, så kan vi inte vara nöjda. Men jag vet att vi har 4 oavgjorda matcher där också på bortaplan. Och det är faktiskt 4 matcher som lika gärna kunde ha trillat över till vinst för våran del. Så att, och då hade det sett helt annorlunda ut. Mm. Hur har du upplevt året med Degerfors, Johan, som har följt dem via Värmlands Folkblad? Ja, nej, men som sagt, jag var bland annat på plats i Södertälje och såg första matchen där mot Syrianska. Och redan då så kände man så här att ja, men det här kan bli spännande och intressant, för det fanns, man såg, jag skulle vilja jämföra lite med som Färjestad i hockeyn när började säsongen. Det fanns den här spelglädjen och en oräddhet som kändes väldigt positiv. Och det kan nog mycket väl ha att göra med insatserna på försäsongen i cupen och sådär, att man fick ett självförtroende. Mm. Sen så är det ju upp och ner såklart. Men det ändå känns stabilt, och de här nyförvärven och lånespelarna har gjort det väldigt bra. De har verkligen träffat rätt till skillnad mot vissa andra säsonger. Mm. Sen är det väl lite den här Degerfors-sjukan att tappa på i slutet. Har levt kvar lite, kanske inte lika mycket den här säsongen som det har varit några andra år, men jag vet inte. Ni släpper in många mål på sluttampen. Jag har inte faktiskt exakt hur det ser ut, men det är ju en hel del matcher, kanske 6-7 mål
trillat in de sista 10 minuterna och kanske en 3 mål på övertid nästan. Och det är jättesvårt. De flesta skriker att vi är dåligt tränade och att det är därför då, men jag tror inte att det är bara den parametern, utan någonstans får man ju även gå till sig själv som tränare. Så det gäller ju på något sätt liksom att kunna stänga till matcherna och kanske vara mer cynisk när det gäller sånt. Men det är jättesvårt, för vågar man samtidigt hålla uppe pressen och vara offensiv i slutet på matcherna, så kan det också vara ett vinnande koncept. Så att, det är väldigt svårt att sitta här nu och säga liksom att det beror på det här. Men någonstans så är det ju en kombination av allting. Trötthet, för lite naivt. Sen vet jag ju om liksom att vi har ju ändrat försvarsspelet. Vi är ju lite framåt lutade i försvarsspelet. Och det kostar kraft att pressa så hårt som vi försöker göra. Så att vi kanske får betala ett pris på det i slutet på matcherna. Ni har ju spelat en väldigt trevlig fotboll. Ni har flera spelare som har tagit klivet ifrån tipselitverksamheter eller Division 2. Sargon Abraham som ändå gör en fantastisk säsong och 10 mål. Det är många spelare som har gjort en väldigt bra säsong. Sebastian Olsson likadant. Mycket piggare i år än i fjol. Ni fick med Jonas Olsson från United som också har varit väldigt stabil. Det känns som att mycket har fungerat väldigt bra. Så de här marginalerna du pratade om tidigare, det kanske är lite där det är. Hade ni inte släppt in de här 3-4 övertidsmålen så hade det varit en dundersuccé. Nu är det fortfarande bra, men det är väldigt lite som gör det. Hur motiverar ni nu i slutet av säsongen? Det finns ju ändå en ekonomi i de här placeringarna som är i Superettan. Vad ger det i pengar, de här placeringarna? Jag har inte exakt i siffror, men är det någonting man nämner för spelarna, att det finns en ekonomisk vinning i att fortsätta plocka 3 poäng? Ja, de vet om det redan. Liksom, så att, man måste ju förutsätta liksom, att alla spelare liksom, vill göra sitt yttersta i varje match. Oavsett om liksom, det bara handlar kanske om tabellplaceringar. Men det är jättesvårt att säkerställa det. Och skulle man märka att det finns ett mönster på det liksom, så... Så är det egentligen min uppgift liksom att på något sätt ge det konsekvenser utav det då, men man måste i alla fall i grund och botten liksom förutsätta att alla spelare liksom vill jobba stenhårt för att vinna en fotbollsmatch. Mm. Det är ju trots allt en professionell nivå de befinner sig på liksom. Sen gäller det liksom att pusha liksom och motivera liksom i vår spel och liksom kommande år, så att det är jätteviktigt liksom att avsluta en säsong på ett bra sätt. Ni har 2 afrikanska spelare på test här nu under november och december. Vad tror ni om dem? Ja, de är inte här än, men de ska ju dyka upp sig i alla fall. De var här och ja, de spelade här matchen. Ja, de var ju här vid en sån här akademi. Mm. Och det är 2 centrala spelare som nog bara kan spela sittande central mittfältare och en offensiv mittfältare. Men de såg väldigt intressant ut. Unga killar för 98-00. Men vi får se liksom i en liten längre utvärdering vad det kan ge. Det var ett bra akademilag överlag där, va? Ja, det var det faktiskt. De spelade väldigt, väldigt bra. Så att de åkte ju runt där som bara den är under en veckas tid. Mötte vårt ursätt och... Sen var de in i Kristianstad och mötte en kombination Ölme Villastaden. Och sen var det upp till Stockholm och visa upp sig. Så att, men jag är en ganska aktad agentrörelse som har de här. Så att, det var en hel del scouter från Bayern München och sånt där. Så att. Vet ni förresten om att Stefan Jakobsson har ett smeknamn som är Black Petter? Nej, det visste jag inte. Det vet ni inte. Vet ni varför? Nej. Intressant. Ja. Du framstår ju som en trevlig västgöte så här när man träffar dig, men du har ju en annan sida. Ganska mörka ögon ibland. Har Degerfors fått uppleva Black Petter i år någonting, eller? Nej, inte ofta faktiskt. Nej. På beställning en gång utav Andreas Holmberg. Hur gick det till då? Han tyckte jag skulle väcka laget i halvlek mot Åtvidaberg hemma.
Och då tryckte han ju på en knapp som inte han visste fanns där. Hur gick det då? Ja, de kom ut som frillorna var som glassruta på dem. Vi fick stryka ändå innan matchen, så det hjälpte inte skit. Nej. Ja, ja. Mattias, du har ju sett Costa United mycket i år, om vi nu blickar lite grann mot Division 1-fotbollen då. Ja. Har tagit några kliv uppåt i tabellen lite grann som vi hade förhoppningar på inför säsongen. Ja, det tycker jag absolut. De har flyttat fram sin position i den serien. Tror dock att med det laget de hade, hade de nog tron om att vara där de är. Vi som har suttit på läktaren kan ju tycka att de har gjort lite få mål. Hade de haft en målskytt av rang så kunde de ha varit med och kriga om kvalplatsen till och med, tror jag. Och det är ju lite komiskt det där, om man nu får säga så, men det är ett lag som spelar en offensiv, trevlig fotboll, försöker att kontrollera matchbilderna men har bara gjort 23 mål på 24 matcher, Johan. Och ja, nej, det har ju inte fallit så väl ut med Utsena Ike där och Joel Rajalaxo. Mm. Jag vet inte riktigt vad som... De har ju mycket boll under matchen. Spelar mycket försvar, mittfält, sidled. Väldigt lite djupled tyvärr. Och där skulle jag vilja se in lite mer djupledspel i deras spel. Om man vänder på det då, så har de ju också varit väldigt täta bakåt. Ett av de lagen som är absolut tätast i serien. Så det verkar ju ändå vara ett äckligt disciplinerat Costa United vi har sett i år. Ja, en fantastiskt bra trebacklinje, och Mattias Karlsson i mål har varit jättebra i år, måste jag säga. Och Sebastian Belander och John Stenberg och Ludvig Gran har, de är prickfria nästan varje match, måste jag säga. Så det... Stenberg är en sån som har verkligen lyft sig sedan han kom. Ja. Och han har ju fått flytta ner i... Han var väl forward? Också, precis. Ja. Han var ju väldigt anonym och sådär när han kom till United och fick vara mycket, mycket inhoppare. Så där. Men sen han blev försvarare så känns det som att han har tagit stora kliv. Ja, absolut, absolut. Är inte alla vänsterfotade spelare bra? Det känns så. Nej. Jo, men så är det ju. Två vänsterfötter här. Nej, ni var inne på det. De tappade ju Tom Larsson. Jonas Olsson, viktiga kuggar i försvaret, men ändå har man bibehållit en trygghet och ett bra försvarsspel. Vad är Uniteds nästa steg nu då? Är det att hitta en anfallare som verkligen gör mål, eller är det att ha tålamod med Rajalaxo och Ike och ge dem en säsong till? Vad tror ni? Jag är så tråkig så jag kommer in på pengar igen. Ja. Det är ju tyvärr även i den här serien och i nästa serie så är det ju pengar som avgör. Och jag hoppas ju att United har råd att behålla den truppen de har. Och kanske få in någon underifrån. De har ju en ung kille där, Rösepojken, som är lovande. Så det, jag tror det är den vägen de får gå. Mattias i mål har ju nämnt som en av seriens absolut bästa målvakter. Hur många matcher, eller ni har ju sett många matcher i år, hur stämmer det? 9-0 tror jag han har i år, det är ju otroligt starkt gjort. Ja, och det är väl inte för inte som det finns intresse både i Allsvenskan och Superettan för honom. Så att han blir nog svår att behålla, skulle jag misstänka. Det känns som att han ändå är i den åldern och redo att ta nästa kliv. Jag vet inte hur ni har ju tre målvakter och en ska bort, men Patrik Werner pratar ju om att det fanns andra underifrån också. Ja, men Mattias, precis som ni, som United, har gjort det en jättebra säsong tycker jag. Så att han är ju en intressant målvakt för oss, och vi kollar ju på honom lite. Det är ju en extremt tuff serie i Division 1. Man tränar mycket, är långa resor, man får inte samma tipselitstöd som man får i Superettan. Man utökar serien till nästa år. Precis, dessutom. Sen är ju geografiskt Karlstad också lite halvdumt. Jag kommer ihåg när vi var i Karlstad BK, Stefan. Det är jättesvårt att få hit spelare, för att du i Göteborg, om man har ett lag i Göteborg, så kan man bara åka österut istället för västerut. Bo kvar i samma lägenhet och ha samma jobb och så vidare. Men här är det ju en helt ny... Det ska till med jobb och lägenhet och en liten ersättning och så vidare. Det är en extremt tuff serie. Hur Degerfors tog sig ur den här serien för några år sedan. Vad var det som gjorde att de lyckades ta det klivet? Har du någon information? Ja, det var ju när Patrik och Jonas tog sitt första år där, 2009 eller vad det nu var. Det var väl liksom att Jonas och Patrik satsade ju på hemvävt. Tog hem spelare som har varit lite utanför Degerfors och skulle ju börja om med det, så att säga. Och det var nog rätt melodi liksom.
Sen tror jag fortfarande liksom, det var en trupp som hade superettan minuter i sig. Så det var också en fördel i det. Och jag tror fortfarande att klubben ändå hade rätt okej ekonomi där. Så att de kunde liksom ta hit några liksom spelare som jag vet inte om Lale kom direkt där, men de hade ju bra koll på division 1. Division 1 innehåller ju många bra spelare då. Så att de hade ju järnkoll på vilka spelare som var intressanta och de kunde de ju ta dit. Men de satsade ju på en kärna som var hemvävt och det har ju egentligen hängt i kanske ända till i år. Då liksom vi har börjat att rensa ut lite då, så att säga. Ja. Men som United, det handlar ju mycket om kontinuitet såklart, att de får behålla de här nyckelspelarna då. Sen så finns det ju alltid några, men det är ju det som är det svåra också. Så blir du för bra, så det är ju samma för Degerfors, alltså blir du för bra så tar du nästa kliv. Så det är svårt, det är svår balansgång såklart. Och sen så visst, man vet ju inte, jag menar Sargon Abraham har gjort jättesuccé, men och så kunde det ha blivit med Ike och Rajalax också. Det känns som att ja, det är små marginaler som gör att det funkar. Precis. Ja, det är ju extremt viktigt att komma in rätt i en säsong, både för ett lag men framförallt för en anfallare givetvis. Så är sen det. Är det väl att kunna ha lite tålamod med. Alltså, spelare blommar inte alltid på ett år. Jag tror att det är i alla fall en stor fara att hålla på att byta ut spelare fram och tillbaka. Då är det mer tur än skicklighet om du träffar rätt igen. Ja, vi tar ett pinnhål neråt igen då till division 2. Där hade vi ju två, enligt mig då, rätt starka nykomlingar som ändå dundrade igenom division 3 förra året med FBK Karlstad och Nordvärmland. Båda klarar nytt kontrakt, lite grann på olika sätt. Johan, hur har du följt dem i år? Ja, Nordvärmland var ju spännande inför säsong där. Det visste man ju inte riktigt vad de skulle ha för trupp. Och det kom en tränare som var där i två veckor höll jag på att säga, men det var en månad kanske, en och en halv. Sen så fick han lämna innan säsongstart och det var väldigt rörigt för Nordvärmland. De fick väl liksom gneta sig igång på något sätt, och PV kom in och tog över tränarsysslan en sväng, och sen så byttes det ut spelare under sommaren också. Men nu var väl Gerke tränare? Ja, precis, han kom tillbaka igen där, för PV, jag vet inte vad som exakt hände där, men Gerke tog över igen då. Ja. Men de plockar ju in, de får ju många utländska spelare som kommer, och några tvingades ju bort under sommaren som inte fick förnyat uppehållstillstånd, och så kom det in några nya, och så har de ju några klassiska namn som Vojas och Johannesson där som ändå får vara kulturbärarna. Och sen man får väl säga att jag trodde ju när jag såg dem på försäsongen mot KBK här i Airdomen, så att det här kommer ju inte funka. Då gjorde de en ganska stabil insats, men de hade typ två spelare på småbytare och det kändes oerhört virrigt och rörigt allting. Men de gjorde det riktigt bra till slut. Ja, de slutade väl 10 till slut. Nio till och med kanske, ja. Så de fick ihop den hösten. Det är ju samma sak med FBK lite grann som jag följer ganska nära. Det är ju otroligt tuff vår. Skador på nyckelspelare. Fick inte riktigt igång maskineriet. Men någon gång under sensommaren och hösten här så fick man ju tillbaka Viktor Olsson och låna in Kenny Hildeby från United och började få flöda i målskyttet igen då. Mattias, har du sett mycket av det? Jag har inte sett så många matcher med FBK, men jag läser mycket i VF tänkte jag säga, men i tidningarna. Och jag tycker det är roligt att FBK släpper fram mycket unga killar. Det har de ju tvingats gjort med mycket skador i år, men de har ju någon 16-årig målvakt och det tycker jag är fantastiskt roligt på den nivån. Division 2 är ju ganska bra faktiskt. Ja, men tittar man på topp 6-klubbarna i Division 2 så är det ändå klubbar med bra ekonomiska förutsättningar och FBK placerar sig ju precis bakom dem här på en sjunde plats och blir bästa nykomling i serien, så det får ju absolut ses som fullt godkänt tycker jag. Ja, du är ändå trots allt med någon slags sån här semisatsningen då, för det just att nu har det väl blivit lite mer ordning och reda, eller ordning, vad ska jag säga, att det, man måste träna för att vara med i alla fall, att det har ju varit lite så där att lite känslan över en kompisklubb. Alltså att det är många som jobbar heltid och
kommer när de kan och sådär. Och just att göra det då med när man om man jämför med vissa andra lag som verkligen satsar hårt i den här serien, så är det ju fullt godkänt och till och med riktigt bra. Prata lite med Viktor Olsson om just det där. Vi pratar ju ganska ofta, han sa det. Kan vi få till en ännu starkare träningskultur och samla laget oftare och sätta våran idé ännu tydligare, så är det klart att då kanske man kan ta ytterligare något pinnhåll i den serien. För kvaliteten finns ju och klubben är ju enormt stor. Den har ju 3 500 medlemmar om man räknar med klassfotbollen. Tar man bort klassfotbollen så är det fortfarande 1 500 medlemmar och en 45 lag. Någonstans bland de här lagen så borde du kunna komma upp division 2-spelare tycker man, som kan göra ett jobb med egna produkter. Absolut. Sen har vi ju Karlstad BK då. Stefan, du har ju varit i Karlstad BK. Hur tror du de ser på sin säsong i år här nu när den är summerad? Nej, jag tror de är besvikna och på resultatet. Sen har de väl, tycker jag, liksom gjort, alltså prestationsmässigt så har de ju spelat en väldigt bra fotboll, men det har de ju gjort under några år tycker jag här. Och har ju många bra fotbollsspelare. Men jag känner ju klubben också, som precis som du sa, vi har ju varit verksamma i den, så vi vet ju liksom deras målsättningar och kravbild och sånt där, så att med det oerhört snöpliga slutet så tror jag inte man är nöjd med hur säsongen har blivit trots allt. Det snöpliga slutet du pratade om, det var ju egentligen helt overkligt när KBK vinner sin match uppe mot Nordvärmland. Trollhättan vänder 0-2 till, eller hämtar upp 0-2 till 2-2 mot Gautier de sista 4 minuterna, och helt plötsligt så är kvalplatsen borta. Det har jag ju aldrig varit med om tidigare. Jag hade inte velat vara sportchefen. Gasmund Batiri var ju på plats på Edsborg heter det, va? Trollhättan där. Och såg och fick se det här med egna ögon när de dundrar in en frispark i 93-94 minuten, liksom en otagbar. Jag kan tänka mig att all luft bara gick ur honom just där och då. När man insåg då att shit, vi fick inte den här kvalplatsen. Och det är ju ett misslyckande för KBK, för de har ju gått all in på att vinna den här serien. Eller åtminstone få kvala. Och jag tror att de hade lyckats i ett kval också. Det känns som att det var ju året att ta kvalplatsen, i och med att det är lite lättare, i och med att det ska bli fler lag i division 1. Så det var ju i år de hade chansen. En riktigt bra chans. Tror ni att de orkar fortsätta mobilisera den här satsningen som de ändå har gjort nu under en 2-3 års tid här? Finns det ork hos sponsorer och klubb och spelare? Och det hoppas jag. För den satsningen de har gjort har ju kostat säkert. Men de har inte fått det resultatet de vill ha, och de ger sig kanske inte förrän de är uppe i ettan eller till och med uppe och nosar Stefan i superettan. Nej, men jag tror att de kommer köra. De kommer nog inte ge sig nu. Det är klart att det tar nog en stund att smälta. Alltså när man är så nära. I fjol var de ju inte riktigt nära. Mm. Men i år, och samtidigt så det är lite det där, det går inte att vinna en serie på beställning. Grebbestad hade väl kanske ingen direkt sett på förhand som serieseglare. Nej. Så. Alltså de har ju en bra trupp, men vad har de längst fram? En 45-åring liksom som öser in mål. Det känns ju som Grebbestad är det här laget lite grann som lyckades med allt. Liksom. Det är ett klassiskt härligt kompisgäng i division 2 som får in några skickliga spelare, och så får man x antal uddamålsvinster och så är man med i toppen och det bara rullar. Det händer ju ibland och de säsongerna är ju oförglömliga. Nu startar ju deras stora jobb då att försöka akklimatisera både organisationen och spelarna för division 1. Där kanske KBK hade varit mer förberedda, men det är kul när sånt inträffar, när sådana skrällar händer. Absolut. Sen så blir man ju lite större hemma Värmlandsblind också. Man ser KBK satsar och sådär, och så har man ingen, alltså Trollhättan har ju givetvis satsat, de har ju plockat in mycket också. Det är ju fler lag i serien som också går mycket för att vinna serien. Man kan ju ibland bli lite sådär att man krymper nålsögat och tittar bara på vad de värmländska lagen tycker och satsar. Sen tror jag serien är en extremt stark division 2-serie. Jag vet inte hur stark den är i Sverige totalt sett, men om man tittar på lagen som har lämnat serien, till exempel BK Forward och Korslund och så vidare, de lyckas ju väldigt väl i andra division 2-serier. Så att det är en tuff serie att ta sig ur. Absolut, det tror jag.
KBK fick 58 poäng. Ja. Jag tror jag hade räckt. Jag tror jag hade räckt till serieseger i två eller tre divisioner och kvalplats i ytterligare ett par. Så att det säger ju en del. Det var en extremt bra topp i året där. Det här året. I den serien. Ja, vi får hålla tummarna för nästa år istället. Division 3. Säffle FF släppte bara in 13 mål på 22 matcher. Det är extremt bra. Kommer trea i serien. Extremt ovanligt skulle jag nog vilja säga. Mm. Sen gör man alldeles för många oavgjorda matcher. Det straffar sig. Jag tror man har 8 oavgjorda matcher. Den måste kännas tuff. För Säffle var ju också en klubb som vi pratade om inför säsongen som tillsammans med Nora skulle utmana dem att ta sig upp i division 2. Då, så hamnar man på den här snöpliga tredjeplatsen precis som KBK. Har du sett några matcher? Nej, jag har inte sett Säffle i år. Nej. Faktiskt. Men som sagt, det man har förstått så har de gjort en väldigt, de har gjort en bra säsong, men som sagt det är kostsamt att kryssa sig genom en serie. Du tappar väldigt mycket poäng alltså. Och det är klart, de gjorde ju en rejäl satsning som höll på och liksom lyckas, men inte riktigt, inte det där sista. Nej. Sista lilla, tyvärr. Nora då från Närke tog ju hem serien. Det kanske absolut stabilaste laget i serien i år, det jag har sett. Sen var det ett litet rock'n'roll-gäng i Åmål då som kom tvåa, som öser in mål men också släpper in väldigt mycket, men knep den där kvalplatsen. Tror till och med att de löste kvalet, var upp till tvåan. Nej, torska. De blir kvar i trean. De blir kvar i trean. Ja. Fick stryk sista kvalmatch. Ja. Sen har vi IFK Ulme då, som var nykomlingar i år, som tog klivet upp från fyran. Låg lite halvrisigt till under våren, sommaren, men löste det på höstens kant. Tog ett par viktiga segrar här på hösten och säkra kontrakter relativt tidigt faktiskt. Så jag tror de är ganska nöjda ändå och var ett mittenlag med den truppen de hade i år. Och det är fortfarande en handfull brassar där ute. Det är lite ökänt att det är mycket brassar i Ulme. Och sen så har man väl några lån från KBK också under hösten här. De har lånat två eller tre juniorer där, yngre spelare. Så det är ju en klubb som Division 3 mot mätt givetvis står sig bra då, men frågan är ju också hur länge orkar man dra runt verksamheten med lånade spelare och brassar och så vidare. När ska Kristinehamn sätta sig på fotbollskartan på allvar? Ja, det är lite samma. De har ju lite samma problematik som det är i Karlstad på ett sätt, att det finns Villastaden och det finns Ölme som ändå båda strävar i alla fall hyfsat uppåt. Och Ölme har ju, de åker ju berg- och dalbana i seriesystemet. De har gjort det i många år nu. Och ja, jag vet inte. Jag tror ju inte att det kommer bli någon sammanslagning av de två föreningarna, men och så länge de Ölme ändå orkar. Det finns några som driver klubben och de har de här Brasilienkontakterna, så tja, då tror jag de kommer fortsätta. Sen vet jag inte om de ska spela så mycket högre än Division 3. Det kanske är en rimlig nivå för Ölme ändå. Och men alla de här de brasilianska spelarna de har haft har ju varit väldigt skiftande kvalitet på i de säsongerna. I år så vet jag inte riktigt hur bra de har varit, men det är inga Cauê Benítez i alla fall. Nej. Så kan vi slå fast. Och sen i samma serie då, Division 3, så har vi den stora besvikelsen i att tappa tre Värmlandslag då. Västanvik, IFK Sunne och KBK Skoga, lite överraskande. KB är ett lag som för inte allt så länge sedan var uppe i Division 2, åkte ner i trean. Har varit ett topp 4-lag i trean och helt plötsligt så är man i Division 4. Vad tror ni hände där? Stefan, som ändå är i östra Värmland där, har du hört någonting eller sett någonting? Jag har inte kunnat se någonting i år, men nej, det är svårt att säga. De säger ju själva på pappret så hade de ju en bättre trupp. Men det är ju så ibland får man inte det att funka. Mark har säkert gjort vad han har kunnat liksom, men det är svårt som utomstående att se liksom vilka parametrar som inte har gått ihop, men det är ju ett misslyckande för dem naturligtvis. Så att men de säger ju i alla fall i media att de ska tillbaka direkt. Vi får se om det blir så. Sen har vi IFK Sunne som har dansat på nedflyttningssträcket under några år nu, och nu är man nere i Division 4 igen och ska göra någon omstart här med Uvenklir och Såta där då. Hur tror vi de kommer lösa en Division 4 återstart? Nej, men det känns ändå ganska spännande så sett att
de får in en yngre förmåga och en rutinerad herre som ska leda det där laget. Men samtidigt så ja, jag vet inte, det känns också som att frågan är hur högt upp de ska vara. De har några duktiga, det kom tillbaks från KBK till exempel och sådär, men de har haft det kämpigt några säsonger liksom, och jag vet inte riktigt. Fryksdalen har ju haft ett tungt år med Sunne och Västanvik och Torsby som åker ur fyran. Mm. Så där behöver de väl göra en riktig omstart i hela Fryksdalen, och kanske börja titta på något typ av samarbete också. Mm. För det är tufft. Spelarna flyttar ju därifrån, och jag förstår att de har ett jobbigt att få ihop ett division 3-lag där uppe. Mm. Ja, det blir lite för mycket på samlat. Jag menar, Sunne och Torsby är inte så långt emellan. Nej. Och sen... ja, Västanvik som sagt, de har ju också haft många utländska spelare, och de hade mycket skador den här säsongen, och enligt Milenko Vuksovic väldigt mycket domslut emot sig. Men så att trots allt så ska man, det låter ju kanske lite lågt med division 3, men det är ju en ganska hög nivå, och det blir tufft att driva runt lag från mindre orter, särskilt när det är liksom flera från ungefär samma ställe. Men KB känns ju som, det ska ju vara högre än division 4, och jag tror att den satsningen borde ju vara, den känns rimligare att de ska kunna ta klivet upp direkt än kanske Sunne gör det, men Sunne kommer säkert bli bra i fyran. Nu går vi till den minuten som Mattias säkerligen har längtat efter, division 4. Hertsöga BK. Ja, hade ett fantastiskt år. Mm. Spelade bäst fotboll i division 4 och vinner ganska enkelt, vill jag påstå. Sen, det var väl också lite grann, ni var ju väldigt stora favoriter inför året med tanke på några värvningar ni tog in där med Tom Larsson och Tobias Johansson och så vidare. Så att, de har ju stadgat upp våran försvarslinje, det får vi ju säga. Så det, och Davoud har gjort 31 mål framåt, det är ju högst bidragande. Ja, absolut, så är det ju. Han vaknade till på hösten, gjorde väl inte mer än 8-9 mål på våren, men man hade en väldigt bra höst och precis som hela laget, och vann 10 av 11 matcher där på hösten. Så det går bra. Det gick bra. Ja, ni har ju gjort den här resan 3-4-4-3 en gång. Hur tror du nästa års Hertsöga BK står sig i division 3? Ja, jag hoppas att vi kommer att stå oss bra. Det laget vi hade i år tror jag klarar sig bra i division 3. Vi mötte Jölme som har klarat sig hyfsat i division 3, och vi har mött några andra division 3-lag och slagit dem. Sen är det träningsmatcher, seriematcher, det är svårt att jämföra givetvis. Men jag tror att det här tröja som fanns 2017 skulle vara ett mittenlag i division 3. Sen handlar det givetvis om vad som händer off-season nu då, och det vet vi ju inte riktigt då. Hur blir det med dig, Mossan? Kan han köra ett år till? Eller? Det pågår förhandlingar där. Mm-hmm. Okay. Sifälla följer med er upp nu. De tog ju hem kvalet. Jätteroligt. En anrik förening som är tillbaka igen i trean. Och det triggar ju fotbollen ner i Säffle framförallt att få derbyna där. Jag trodde inte Sifälla skulle klara av kvalet, men det är ju jättekul att jag hade fel där. De tog hem det ganska enkelt. Ja, jag var också förvånad över att det gick så enkelt faktiskt. Men det är jättekul, och som sagt, nu brinner det ju till i Säffle på allvar. Sen är det också en fråga om Säffle som stad kan husera två lag på den här nivån egentligen. Det är ju kul med derbyn, men samtidigt så ser man ju till framtiden vart ska det ta vägen. Kan något klättra högre än så här, det är jag tveksam till. Utan det känns som 3-4 är kanske nivån i Säffle-fotbollen nu. Ja. Men som sagt, två riktigt häftiga derbyn kommande säsong. Absolut. Sen har jag roat mig lite grann med att ta ut en årets elva. Och den har ju hållit sig då ifrån division 3 till Superettan. Och det är ju inte de bästa spelarna kanske så här rakt upp och ner som man kan ta ut. För det blir svårt, och kanske Degerfors skulle ha hur många som helst med. Utan jag har lite grann tagit ut ett lag utifrån deras betydelse för sitt lag i sin serie. Och ni får gärna tycka till om den här nu då. Men vi börjar i mål, och där har vi Mattias Karlsson i Karlstad United. Kändes för mig ganska given. Hade tuff konkurrens med Sam Jamme i Säffle som har, tror jag, en 12-13 nollor, vilket är ännu värre än Mattias. Men någonstans så har han också
har jag hört, kostat några poäng och vunnit några poäng, men Mattias har känts väldigt stabil under hela året. Inga kommentarer på den? Bra val. Bra val. Det känns det som. Sen var vi inne på det förut också med Ludde Gran som mittback. Har ju också tagit en fyllt upp tomrummet efter Jonas Olsson och Tom Larsson på ett bra sätt. Vi har också Stefan Sarkovic i Karlstad BK som jag tycker har varit väldigt, väldigt bra under året. Kommer också lämna KBK nu för större uppgifter i Gävle och eventuellt då Superettan om de håller sig kvar. Och som tredje mittback i det här tremannaförsvaret tog ut Patrik Persson i Säffle. Han har spelat 17 matcher och under de 17 matcherna så har laget bara släppt in 5 mål. Så det är en ganska viktig pjäs och lagkapten de har där i mittförsvaret i division 3 då. Ingen saknar Degerfors spelare. Vad sa du? Ja, ingen från Degerfors. Nej. Nej. Kommer. Ja. Jag har 2 balansspelare där, är ju Sebastian Olsson från Degerfors med då, som jag tycker ihop med Ladan har varit väldigt bra, men jag valde Sebastian för jag visst det är ingen poängkung i den bemärkelsen, men det känns väldigt viktigt för ert spel. Ja, det är samma. Man har ju en nyckelroll, men han och Nikola har ju passat bra ihop. De har ju liksom gifts ihop sig på från första stund liksom. Så att jag tror Nikola har lyft Sebbe lite. Och sen har han ju fått ytterligare ett år liksom i klubben och kommit ifrån det här U21, allsvenska U21 stuket. Så att nej, det gjorde ett bra val. Sen bredvid honom på balansrollen där så har jag valt Erik Wemberg i FBK. En spelare som jag känner betyder otroligt mycket för FBKs spel. Det finns ett lugn i hans spel. En passningsprocent som är helt fantastisk. Borde egentligen spela högre upp än Division 2 tycker jag. Men nu har han ju en familjesituation som är därefter. Men känns också väldigt lik Sebastian Olsson i sitt spel. Väldigt, väldigt viktig för sitt lags possession. På kanterna har jag Daniel Henriksson i KBK på högersidan. En spelare som har spelat på många olika positioner i år. Och jag tycker han har varit precis lika bra överallt. En spelare som kanske inte syns ofta i media och så vidare. Men en spelare som tycker jag har varit en av KBKs absolut bästa i år. Alltid stabil. En spännande spelare. Mm. Och på vänstersidan har vi De Bruyne som har tänt till i år. Ja, gubben i lådan. Ja. Gjort en del mål också. Inte helt van målskytt kanske. 6 mål. Ja. Nej, han är ju en som ett underbar flaska rött vin kan man säga. Han blir bara bättre och bättre för varje år som går. Ja. Måste vara en av Superettans mest underskattade spelare. Mm. Löser många positioner. Lojal. Sen har jag 2 tior framför Wemberg och Sebastian centralt och det har Agon Bekiri i KBK som tycker jag har varit en extremt trevlig spelare att titta på i år. Kanske inte alltid så mycket slutprodukt vad det gäller mål och så vidare, men en fantastisk spelare. Fin teknik och bra speluppfattning. Och hela. Han har betytt mycket tycker jag för KBK. Bredvid honom Sargon Abraham, 10 mål, 6 assist tror jag. Någonting. Ja, något sånt där kanske. Det är också en väldigt fin första säsong i en superetta när man kommer ifrån Division 2. Absolut. Och längst upp på topp, under hot då, Viktor Olsson. Han var den mest förskrivna. Ja. Han fortsätter göra sina mål i alla fall. Han gör ju det. Säsong på säsong. Han kommer in, han missar ju stort sett hela våren på grund av skada. Kommer in sommar, höst och gör 9 mål på 11 matcher tror jag. Visar ju liksom att han håller. Han vet vad han ska vara. Sen är det klart man missar jättemånga spelare eller kunde tagit med hur många spelare som helst. Men det var spelare som jag någonstans kände att de har varit viktiga. Sen har ju Lindell också varit en otroligt positiv injektion för Degerfors. Och en spelare som kom från ingenstans på sin högerkant. Haitham Shebbil har gjort en första bra säsong i KBK. 9 mål, bästa målskytt. Ja, ni pratade ju förut om försvararna i Degerfors. Det finns jättemånga spelare, men de här har stuckit ut lite extra tycker jag. Ja, det är svårt att jämföra som du säger och ta ut över en... Om du ska gå från Superettan till Division 3 så är det svårt att hitta. Men det känns som ett bra lag tycker jag. Intressant lag. Tror ni att ni får behålla Davoud då med sina 31 mål?
Det finns ju många föreningar som är intresserade av en. Sen vet Davud vart han hör hemma. Så. Ja. Jag får tacka så hemskt mycket för att ni kom hit idag. Trevligt att ha er här och ha en trevlig jul, har jag på att säga. Men det är en bit kvar, men ha en trevlig höst. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Vi ska avsluta det här magasinet med att titta på några intervjuer som vi gjort här med bland annat Erik Lindell och Sebastian Olsson i Degerfors och dessutom David Ekelund i Karlstad United. Hur vill du sammanfatta din säsong här i Degerfors? Jo, den har väl varit helt okej. Eller mycket bättre än förra året i alla fall. Spelat med mycket mer självförtroende än vad jag gjorde i fjol. Så det har väl känts... Ja, man är väl aldrig helt nöjd, men på det stora hela så har det väl varit okej, bra. Några få matcher kvar nu. Hur motiverar man det då, när ni inte har någon chans att gå upp eller när ni inte behöver försvara något kontrakt? Nej, men det är ju inte helt lätt att hålla fokus kanske när situationen är så här, men samtidigt så gäller det ändå massa pengar för klubben, vilken placering man kommer på här, så det är ändå, man får ändå motivera sig på något sätt där. Hur ser din framtid ut nu då? Ska du fortsätta i Superettan, eller för ditt tvåårskontrakt har ju gått ut nu, eller vill du satsa på allsvenskt spel? Ja, målet är väl att spela så högt upp som möjligt, men just nu har jag inga kommentarer till hur det blir nästa år. Det får vi se. Men du trivs bra här i Degerfors? Jag trivs väldigt bra. Hur vill du sammanfatta din säsong här i Degerfors? Den har väl varit bra. Börjat väldigt bra med cupmatcherna. Sen även första halvan av säsongen. Sen har jag väl haft en liten dipp kanske under hösten. Även om jag ändå tycker att det gått bra. Så helhetsmässigt känns det jättebra faktiskt. Måste jag säga. Du har spelat alla matcher eller? Ja, jag har missat. Jag har varit avstängd en, sjuk en. Sen har jag väl spelat allt. Och din moderklubb är ju IFK Norrköping. Hur ser du på framtiden? Ja, det var en fråga. Jag vet faktiskt inte så mycket än. Det kommer väl inom den närmsta månaden, så får vi väl se vad som händer. Det är inte så att de vill ha det kvar här? Jo, men det tror jag nog. Det tror jag. Du har trivs bra här i klubben eller? Ja, men jag trivs jättebra. Det från första stund så har jag blivit jättebra välkomnad liksom. Och jag trivs jättebra här. Alla har varit helt fantastiska mot. Hur skulle du vilja sammanfatta er säsong Karlstad United? Jag tycker jag har tagit väldigt stora kliv. Vi hade en ganska tuff vår. Vi gick in i säsongen med ganska många långtidsskador. Vi hade en ganska tunn trupp. Och det fick vi sota lite för där i juni. När vi hade ganska många spelare som hade spelat väldigt mycket matcher redan. 20-tal matcher. Och var trötta. Och vi hade inte så mycket att rotera med. För de som var tillbaka från långtidsskada kanske inte var fulltränade och sådär. Sen tycker jag vi har höjt oss. Vi har väl ett gäng segrar och nu har vi gjort det här. Vi har väl en förlust på 11 matcher eller någonting. Och spelar bättre och bättre tycker jag. Och gått från att vara ett lag som får kämpa in i varje match. Nu var det inte jättevackert idag, men till att faktiskt föra många matcher både med ett bra anfallsspel och ett bra försvarsspel. Sen har vi gjort lite för lite mål, men vi är stabila bakåt. Vilka spelare skulle du vilja ha utmärkt sig under säsongen? Jag tycker mycket egentligen har varit ganska kollektivt att vi gjort det bra. Sen är det ju spelare som har gått framåt. Ludde Gran, John Stenberg till exempel. Bara två exempel. Många som har gått framåt mycket. Vi tappar ju två stycken av våra bästa spelare. Jonas Olsson och Tom Larsson från förra året. Som ju också var mittbackar. Eller backar. Så vi var väl lite... Stod lite tunnare där i antal. Men John och Ludde och Bella har klivit fram ordentligt. Men det är fler. Hur ser det ut när du fortsätter du träna nästa säsong? Nu? Får vi se. Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8, Voxnäsmacken, tvätta bilen hos oss och få 1 kilo godis. ICA Supermarket Skåre, hos oss beställer du maten till festen. Vafa Bil, din bilaffär. Och KMTI, maxat med energi.